så har vi invigt en ny aktivitetsplats i väntan på att vi ska ha en produktionsstart här om ett år. Den har kommit till via en digital dialog där vi då gått ut och frågat boende i närområdet hur de vill se en plats fram till dess att vi bygger. Barnbarn bor 3 hus bort då, de har ingen bra lekplats. Och då tyckte jag att det var ett gyllene tillfälle och så tyckte det var en bra idé överhuvudtaget. Att man får vara med och bestämma sin närmiljö som man nyttjar. Det är väl liksom så som man vill att samhället ska fungera. För vår del med små barn så kändes det ju kul att det blev lite lekplats här igen. Det är mycket byggnationer och det har rivits lite lekplatser här under de tidigare åren. Så det här var positivt. Det blir roligare att vara delaktig i sin omgivning.